Välkommen till denna fina lägenhet i Los Poliches. Terrassen är helt fantastisk med underbar utsikt över staden, havet och bergen. Det finns ett stort poolområde och tennisbana. Lägenheten ligger på 13:e våningen och var tidigare med 3 sovrum, men idag har man gjort om den för en mer öppen planlösning. Så idag finns det 2 sovrum och 2 moderna badrum. Den är nu prissänkt till 265 000 euro. Hör av er för mer information till oss på Hornets Bank.